Hallå, idag ska vi lära oss hur man deletar en post ifrån en databas eller en tabell i en databas med hjälp av POP. Och det här bygger på förra föreläsningen jag gjorde, så jag lägger en länk till den i beskrivningen. Så egentligen ska vi bara lägga till en liten funktion till i det vi redan har byggt. Och här har jag sidan som heter index.pop. Och om jag tar upp den så ser den ut så här. Så här har jag en tabell och den har kolumnerna ID, namn, e-post och kommentar. Och här på indexsidan så listas alla posterna i tabellen. Och nu har jag 41 stycken, så vi ska väl delita några. Förra gången så la vi in en ändra-knapp där man kan gå in och ändra någonting. Man kan lägga till siffran 1 på alla raderna här och trycker spara. Gå hit så ser ni att allting har ändrat här till Frippe 1, 1, Tjabba tjena hallå 1, så vi ändrar. Så vi ska lägga till en knapp som heter ta bort, som gör att vi kan delita en post. Nu ser alla id:erna är kvar, 1 till och med 41, så att det är liksom inget som har blivit delitat här. Så vi använder oss av Sublime och då kan vi börja med att göra länken till sidan vi ska ha. Så här är ju utskriften på indexsidan som skriver ut alla posterna i tabellen. Så först har vi SQL-kommandot här då. Select ID, namn, e-post, kommentar från test. Sen hämtar alla dem. Sen kör ni in resulten, gör en query av den och sen sorterar den upp det här. Så länge det finns, så det finns några poster i tabellen så gör den detta. Och för varje rad så plockar den ut de här delarna och lägger i ett fält eller i en array då. Så vi får ut ID och grejer här. Så nu ska vi göra en länk till en sida som heter delete, tänkte jag skulle döpa den till. Så jag gör ett mellanrum. Skriver A, href. Enkel fnutta får vi ha här. Och delete.pop. Vi måste skicka med ID så vi vet vad vi ska delita. Så jag gör ett frågetecken. Och kan faktiskt sno resten av koden här uppe. Så jag kopiera. Klistra in. Så. Och sen ska det vara ta bort var det. Sluttagg. Där har man hamnat lite fel där. Vi ser vad som händer med att ta bort den. Nu är det noga med alla fnuttar och grejer här. Då uppdatera. Sen vi. Ja just det, det kommer till delete. Men den finns inte. Och den skickar med ID här då. ID 1. Japp, stämmer. Så, nu ska vi skapa ID, eller den delete-sidan då. New file, spara, vi döper den till delete.pop. Sådär, och då kan vi sno uppkopplingen här. Vi kan se här. Jag snor den här. Ta emot delen faktiskt. Jag kopierar hela sidan. Ta emot. Kopiera. Gå till delete. Så går vi igenom det från början. Först kopplar vi upp oss med hjälp av include-sidan. dbincludes.pop. Den har vi här. Den ser ut så. Här har vi servernamnet localhost. Och det här är för att jag körde lokalt på min maskin med min MAMP-server. Användarnamn root. Lösenord root. Databasen heter webweb. Och sen kopplar vi upp oss. Sitter du på en Windows-maskin och använder en MAMP-server. Då är lösenordet ingenting. Och om det skulle bli fel på uppkopplingen så får vi en utskrift om uppkopplingen misslyckas. Vi ska ta emot data. Nu ska vi ändra till ta bort data.
Och här ska vi samla upp vad som skickas hit. Och det är ju ID vi ska samla upp här. Så då kör vi ID lika med. Och nu skickas det med get-metoden. Skickade ju datan i med, ska se, vi går till indexfilen. Så här skickar vi med ID. Jag skriver adressen delete.php och sen så i och med skriver jag ett frågetecken, sen kommer variabeln ID. Oj, nu ändrar jag lite. ID och sen skickar jag med värdet härifrån som jag hämtat ifrån databasen, bara lite tabellen. Och då ska jag hämta det härifrån och då är det ID. Det som står här, ID, det är detsamma som det som står här vid. Så hade jag skrivit, se om jag zoomar in lite så ni ser. Så det som står här vid, hade det stått Shohei där så hade jag fått skriva Shohei när jag hämtar med get-metoden. Men nu står det ID, så då är det ID. Så jag skapar variabeln ID, den får värdet av det vi har skickat hit som ID. Och nu ska vi delita då ska vi inte köra insert utan då är det ju delete from test. Kan vi ta bort alla de här grejerna. Where id lika med id. Så. Där är SQL:en. Jag tror det ska vara ett semikolon där också. Det spelar i och för sig ingen roll. Så kör vi queryn. Det gick fint att ta bort posten. Kan jag skriva. Det skit sig. Så. Så kan vi sudda ut de här. Den tar jag bort också. Så, och så har vi med stänger uppkopplingen till databasen. Så då får vi en utskrift här vid. Vi kan göra en header här med. Ta bort post med ID. Här kan vi göra en utskrift så vi vet. PHP. Echo dollar ID ska det vara. Sådär. Så, först så kopplar vi upp oss mot databasen. Sådär, får ett felmeddelande om det inte görs. Sen hämtar vi ID som skickats till den här sidan med get-metoden. Sen skriver vi ut rubriken ta bort post med ID och sen vilket ID-nummer det har. Sen kör vi en SQL. Delete from test, det är vår tabell, där ID är lika med ID. Koppla upp oss, kör queryn. Om det funkar så skriver vi det gick fint och ta bort posten. Och i annat fall så skriver vi att det sket sig och skickar med ett felmeddelande. Och sen stänger vi uppkopplingen. Så där borde funka. Då backar vi lite. Nu ska vi se om vi kan radera den första posten. Det gick fint att ta bort posten. Vi kan ju lägga till en länk här till första sidan också när vi är färdiga. HRF index PHP tillbaka till startsidan. Spara. Uppdatera. Tillbaka. Och nu är post 1 borta. Nu kan vi prova att radera post 41. Ta bort. Det gick fint. Tillbaka till startsidan. Nu kollar vi. 41 är borta. Prova att radera 2. Tillbaka. 3. 4. Så. Ta bort. Alla är borta. Jajamensan.
funkar bra. Vi ska väl göra en liten radbrytning där också, bara för ordningens skull. Kör vi ut av vårt fyran. Dink. Tillbaka. Så nu har vi gjort en delete-funktion till vår tabell. Så nu har vi faktiskt lärt oss att med hjälp av POP stoppa in värden i databasen, ändra värden i databasen och ta bort värden i databasen. Och även hämta dem då och visa dem med select. Så vi har använt insert, select, update och delete. Och det kommer man ganska så långt med i POP-sammanhang. Okej, det var det hela. Lycka till nu. Ha det gött. Hej.